Du har lugnt ju. Så polisen har ingen rätt att stoppa. Det är en kattrolig fotboll som kommer och trycka på mig i bloggen. Vad ska de säga? Ni får inte hoppa från bron. Nej, men det är sitter och redigerar. Men grejen är att vi har en plan idag. Men det blåser ju. Det är lugnt. Vi ska hoppa från en bro. Finns ingen dålig väder. Finns bara dåliga våtdräkter. Ja, jag drar hem nu. Om inte Rodi ska med ska dra. Jag ringer också. Nu kommer de. Alltså grabbar, jag är inte riktigt klar här. Jag har ett mission idag med grabbarna. Nyan Junior Crew. Vad är det? Hur mycket har du på? Alltså jag ska bara äta upp min mat. I bilen? Ja, det är lite soppa. Och sen håller jag på att bara tömma minneskorten. Jag sitter och filmar med min eller vad heter det, Samsung till och med. Där har vi min kamera. Och där kommer de. Och där är min mat. Jag har fast ett rep på en bro. Och göra en sån. Kaffet måste faktiskt med. Kolla vilken fin. Vad ska du sätta på här, Felix? Det finns här. Vad sa du? Det finns här. Felix här har varit i Charmonie. Nej, jag ska inte spilla kaffe i bilen. Ajan. Vänta, innan du kör här, vänta. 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 Är det... Vänta här. Jag måste bara kolla. Vi har med... Den här är på äventyret idag, för vi vet inte fan vad som kan hända alltså. Vad är det? Grejen är att vi ska... Rope swing typ. Rope swing, exakt. Rope swing. Lite som bungee jump fast utan bungee och... Ja, exakt. Ni kommer få se lite tydligare på vad vi kommer göra. Så vi är på väg till Söderbro. Plocka upp Felix bror, Kalle. Ni har sett han innan i vloggen. Där har vi den förstfödda systerson, Abbe. Han har precis kommit från USA. De här luffarna reser ganska mycket. Men nu är de här i Falkenberg och kör en boss. Långsam jävla bossoffer alltså. Ja. Men grabbar, du vet. Jag soppa och... Dricka en kopp kaffe direkt efter, tro mig, det ger svettningar. Nu är vi på Söderbron, det är den här bron vi är på nu. Som vi kör över. Så vi ska, från den sidan... Hej polisen! Här kommer du. Rope swing, så vi sätter repet på ena sidan och... Och så hoppar vi ner här. Sving här över denna. Det är ett mission. Vi får se hur det går. Ja, det är fast en lina på andra sidan och så kommer vi svinga oss någonstans. Men repet måste vara dit, va? Ja. Så hänger det så, men det måste gå hela vägen dit. På andra sidan. Ja, det är sant. Det går inte. Vadå? Vi gör så här istället. Vi binder fast repet där borta. På där. Räcket. Där, ja. Ja. Och så står vi där. Ja. Svingar vi oss så. Är du med? Ja, det kan gå, ja. Våtdräkter. Simfötter. Det är det. Nyan rope swing. Ska du hoppa, Abbe? Nej, jag kan inte simma. Ännu en gång, man glömmer saker och ting i livet. Och det är handkontrollen. Men det är lugnt. Jag kommer tillbaka snart. Ja. Här kommer Kalle. Okej, de har riggat upp lite här nu. Hur ska man ta bort? Ta bort den. Hur ska du kunna ta bort den? Nej, jag hänger där. Ja. Om jag fastnar, ja, då ska jag hänga en arm då och skruva väck den och sen lyfta upp mig själv. Men jo. Abbe förbereder en brasa, tror vi. Abbe, vad fan? Nej, hur går det där borta? Hur djupt är det? Såhär, nu står jag borta. Alla vet om jag är. Står du upp? Ja, jag tar nej. Det är lugnt, fan. Stå på huvudet en gång. Hämta cykeln då. Ja. Folk har en tendens att slänga cyklar ner hit. Är det inte det? Vi har fiskat upp en cykel. Någon som söker en cykel så kommer den här snart. Här, jag kan ta tag i någonting.
Eller Abbe kanske kan jobba lite. Jag vet. Du kan ta en fötter, du kommer börja blöda. Tror du? Jag blöder redan. Jag pallar inte. Ja, vi måste upp den nu. Måste upp den faktiskt. Vi får ju binda den typ. Ni har dratt den hela vägen, då måste ni ta upp den. Ta rep. Ta rep. Jo, fan vad så mycket rep. Rep, bror. Ta blått rep. Vänta. Hämta blått rep. Nu måste vi ramla. Fan. Blått rep. Blått rep. Cykel, cykel, cykel. Fan vad vass det var. Här kommer den. Riktigt bra cykel. Yes, med lite algmedel så blir den som ny. Är det inte punktering? Är det? Men alla sniglarna. Var är de? Eller fan är det för slemgrejer? Det här, kolla. Vattenbubblor. Heter det? Fan. Det där är inte, vad är det för något? Jag tror det är fisk. Fiskägg. Okej, okay, vi är på väg upp till bron. Bra när den är uppe, gör fina bilder. Hopp! Bra. Ja. Fästen nu så landar vi i det här. Ska vi inte då precis? Nej, det är bara bättre typ. Right. Vi har nog riggat ihop den som ni ser här. Ett fäste, två fästen. Ett extra rep. Jag kan inte göra sånt längre. De ville att jag ska göra det, men det var deras idé. Därför säger jag att de får göra det först. Jag satt hemma och redigerade och jobbade och sådana grejer. Du kommer inte få ont, det är skitsamt. Ett, två. Du bangar, Felix! Oh, jag var tvungen att... Min drönare var i luften hela tiden. Men nu är vi på väg här nere.